Василий. Нептун. Ja, det är det samma kansa. Han sa jag var en dummer och han ville äta mig med paj. Han sa jag borde sticka innan det var allt för sent, för att se vilka öron där finns. Jag blev utsänd till öronens land för att se vad som händer där ibland. Några dagar är allt jag minns, för att se vilka öron där finns. Sitter här bland öronen och alla är min vän, men jag längtar tillbaks till landet som för mig hem igen. Imorgon ska jag stämma min muta som vanligt och segla med min på brödraskapets luta. Jag blev utsänd till öronens land för att se vad som händer där ibland. Några dagar är alltid jag minns, för att se vilka öron där finns. Bland skogsvarelserna är vitsipporna värst. Jag omringar mig på krogen och fyller mig med bärs. Det sa jag borde sticka innan det är för sent, för att se vilka öron där finns. Jag blev utsänd till öronens land för att se vad som händer där ibland. Några dagar är alltid jag minns, för att se vilka öron där finns. För att se vilka öron där finns. För att se vilka